morgon. Klockan är 05.50 och jag är ledig idag. Men min kära pojkvän ska till jobbet och jag har lovat att köra. Så jag åker och tränar och sen åker jag hem. Och förhoppningsvis är jag pigg då och då ska jag städa. Annars får jag sova lite stört. God morgon. God morgon, god morgon. Så pigga är vi idag. Men nu drar jag och tränar och han drar och jobbar. Nu är jag ute för gymmet. Men alltså jag är så trött, alltså jag får knappt upp ögonen. Men ja, jag ska sitta här i några minuter och bara ladda, för jag har typ precis gått upp. Jag gick upp ur sängen liksom för 40 minuter sedan. Hemma igen. Och vet ni vad jag tänker göra nu? Jag tänker lägga mig och sova i minst en timme. Så vi ses när jag vaknar igen. Godnatt. God morgon, god morgon på nytt. Det känns som att det är en helt ny dag bara för att jag har liksom varit uppe, varit och tränat och sen gått och lagt mig och vaknat igen. Så nu känns det som att det är en ny dag. Jättekonstigt, jag är fett förvirrad. Jag tänker att jag ska storstäda hela lägenheten. Och jag har lite deadline. Klockan är 9:50 nu. Och jag tänker att jag ska vara klar senast klockan 1. Alltså 3 timmar har jag på mig att städa. Jag tänker att jag ska visa er hur vi brukar städa på jobbet. Men först måste jag ju då plocka bort allting. För att när vi kommer till en kund, då har ju inte de grejer överallt. Vi städar liksom ytor. Jag ska först och främst plocka ordning. Det är en hel del som behövs göras. Och i min ADHD-hjärna så är jag överallt. Alltid när jag städar så är jag överallt. Jag kan aldrig vara på ett ställe. Så jag ska göra ett rum i taget. Namaste. Nu kör vi igång. Först måste jag starta musik. Så vi sätter på musik här och musik här. Den musiken jag har här får inte ni höra. Utan ni får er egna musik. Eller avstädat, alltså bortplockade grejer. Inga grejer här. Stora rummet är fräscht. Sängen är bäddad. Nu ska jag börja visa er då hur vi brukar göra på jobbet när vi städar. Jag kommer inte vara lika noga hemma hos mig själv som jag är på jobbet. Så vi brukar då ta alla ytor, skåpsluckor, alltså allt som du ser med ögat utan att behöva öppna några dörrar. Och sen så brukar vi ta lister. Det kommer inte jag göra idag för att jag orkar verkligen inte det. Sen dammsugar vi, tvättar golven och sådär. Det är väl bara till att köra igång. Red moon, a sunny day in late July, and everything turned upside down. I
almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Min deadline har redan spruckit. Klockan är 12:30. Alltså vad tar tiden vägen? Alltså helt ärligt, hur kan det tiden gå så fort när man städar? Det är inte kul. Tiden går ju fort om man har roligt. Så den borde gå väldigt sakta. Nu är det dags att ta toaletten. Barnens rum tänker jag att jag bara bäddar i ordning och dammsuger och så. Annars så gör jag inte så mycket mer där. Det fick bli bulle till lunch idag. Ja, jag får äta något sen. Jag är inne i ett sånt här mood nu. Så det går liksom inte att avbryta det. För då kommer jag tappa det. Så nu kör vi. To the next level, 'cause I wanted that great love, like standing in the middle of a bonfire. Don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how we messed up, drifting away from each other. Didn't wanna let you go. Nu är toaletten klar. Jag har precis hängt upp en tvätt med bara handdukar. Och jag tänkte jag skulle ta en paus i städningen och slänga ihop en köttfärssås. Som ska få stå och puttra i några timmar. Alltså sån här god bolognese. Men jag tänker jag filmar inte det. Alltså jag orkar inte. Jag känner att ni vet nog hur man gör en köttfärssås. Och sen så har jag dammsuga och tvätta golven kvar. Sen är jag klar, känner jag. För idag. Visst, det är mycket mer som skulle behövas göras, typ listor och sådana saker, men jag pallar inte det. Jag är faktiskt ledig idag, så lite tid vill jag ha över ett annat. Kanske ska jag fixa mitt hår också, vi får se. Jag kom på en grej. Någonting som jag inte filmade förut när jag var på städa köket var att jag slängde in fläktfiltret i diskmaskinen. Men nu är den väldigt blöt, så jag måste krama ur den innan jag kan börja laga mat här, känner jag. Det hände en liten grej. Mitt batteri dog på kameran och jag hade tråkigt. Eller tråkigt hade jag inte eftersom jag skulle dammsuga, men jag hade lite hårfärg hemma. Eller blekning, rättare sagt. Det var det här jag inte skulle göra. Nu har jag i alla fall blekning i håret. Så jag ska skölja ut det om typ 20 minuter. Köttfärssåsen står här och puttrar. Och jag ska strax åka så att jag blir lite stressad. Jag ska åka och hämta Turone. Allt på en gång. Alltid jag. Kan man aldrig göra en sak i taget? Jag har inte städat färdigt liksom. Jag tänkte jag skulle dammsuga medan jag har det här året. Alltså, jag är ju faktiskt rätt nöjd ändå med det här. Va? Slapp jag gå till frisören och lägga flera tusen? Jag har inte städat färdigt för jag hinner inte. Nu är klockan 4:15 och jag ska strax åka och hämta mannen. Men först måste jag hämta ut ett paket. Och försöka hinna åka till Rusta. Jag ska köpa tvättmedel. Så let's go. Det låter som det bubblar i min bil. Ja, jag väntar i alla fall på Trone. Han kommer strax. Ja, jag vet inte vad jag håller på med, jag är inne i min egna lilla bubbla. Vi ses. Tja! Idag är det fredag. Det tog några dagar innan jag filmade igen, men nu har jag hämtat upp Devin. Melina är kvar hemma och med Jolin. Och vi har varit och tagit vår första glass på glasskiosken. De öppnade idag, så det blev sjukt bra. Jag kommer väl säkert jobba där lite grann i sommar, förhoppningsvis. Så ni ser ju mig där kanske, ni som har vägarna förbi. Nu ska vi åka och handla, lite fredagsmys och lite grejer hem så, till kylskåpet helt enkelt. Har inte jag godis kvar? Nej, vi köper nytt. Okay. Jag tror vi har ätit upp det.
Hej. Kan du rulla dit? Så? Så. Okej, okay. Du fyller år snart. Ja. Ja. Men vi tänker att vi ger dig den här presenten lite i förväg. Mm. Och den är från mig och pappa. Mm. Jag har inte slått in den så jag har fuskupnat lite bara. Varsågod. Hello, hello. Alltså dagarna bara, oj vad ljust det blev. Dagarna bara springer iväg. Jag är ledig idag, det är måndag, barnen är i skolan. Och jag tänkte att jag skulle försöka göra en liten provisorisk byggnadsställning till mina blommor. Och just det, i min senaste video så såg ju ni när vi planterade. Och här är gurkorna. Alla de här är gurkor. De bara växer och har sig. Här är tomat och paprika. Det går väldigt långsamt. Jag vet inte. Men jag tänkte jag skulle försöka bygga upp någonting här. Så att jag kan ha dem ovanför. Eller tvärtom. Jag har lite så här grejer här som jag har inte använder. En hyllplan. Och två stycken sådana här tavellister. Så jag tänkte att jag skulle försöka lösa det på något sätt. Vi får se om jag lyckas. Alltså jag stör mig på att det är så högt däremellan. Men skitsamma, det får vara så nu. Så, nu ska de bara växa. Sen ska jag plantera ut dem på balkongen. När det blir bättre väder. För nu är det storm och de är lite för små fortfarande. De här får växa lite till, tänker jag. De här ska snart planteras om. Men, vi får se vad som händer här. Alltså jag kom på att jag inte hade ätit någon frukost idag. Så kände att det var dags, för klockan är liksom 2. Jag ska snart åka och hämta Devin. Och sen ska vi vänta på Melina. Sluta skolan. Melina slutar 4 och Devin slutar 3. Vad har jag gjort idag? Inte ett skit. Alltså jag har inte gjort någonting. Jo, jag har spelat in ett samarbete och har gjort. Ingenting mer. Och byggt den här blomhyllan. God. Alltså det är en ny dag, god morgon igen. Alltså det är ingen idé jag säger god morgon längre, för att det är nya dagar om vartannat hela tiden. Jag hade en jättedålig dag igår. Barnen var på dåligt humör, de var trötta och jag var trött och irriterad. Jag vet inte vad det var. Det var inget speciellt egentligen, utan jag bara kände att jag hade ingen bra dag helt enkelt. Idag är en ny dag. Idag är en bättre dag. Så idag är jag faktiskt också ledig från jobbet. Men jag ska ändå åka och träffa Andrea som jag jobbar med. För vi båda ska åka och handla. Typ veckohandla, storhandla. Så jag kan ju inte storhandla, för jag har ju liten kyl, liten frys. Så att man får typ veckohandla, för det får inte plats annars. Men jag har i alla fall hunnit rensa skafferiet och plockat ordning i kylen igen. Det känns som jag gör det i varje vlogg, men det är, sorry, men det är det som händer typ varje vecka. Så jag har skrivit en list, värsta så old school, en lista. Men vi ska faktiskt åka till Lidl. Jag har börjat handla där lite grann. Det är mycket billigare på Lidl och de har ändå bra grejer, men vissa saker kan jag inte handla där, för typ kryddor och sånt tycker inte jag smakar alls mycket. Så kryddor och sådana saker köper jag på typ Willys eller Ica eller någonting. Men mycket annat är jävligt bra där faktiskt. Har ni några tips på era typ favoriter på Lidl, så kommentera gärna, för att jag behöver typ få mer inblick i alltså Lidls produkter, för att jag är lite feg när det kommer till att testa nya varor. Jag är ganska så här, köper standardgrejer, samma saker och sådär. Så skriv gärna det. Det är kul att testa lite nya grejer. Nu har vi fyllt vagnen här. Det är inte bara mitt, det är faktiskt Andreas också. Men det blev en del. Jag har stressat hem som en dåre, hämtat barn. Vi var inne på Willys fort. Alltså jag kunde inte filma det, vi hade för bråttom. Nu är jag hemma, står och gör lite korsdragen affär i en standard typ. Melina har Jolin med sig hem och Devin är på sitt rum också. Jag ska snabbt slänga ihop lite mat,
käka och sen ska jag dra vidare på träning. För jag ska börja i pole dance idag. Så taggad, men sjukt trött. Det kommer nog bli kul. Så därför är jag sjukt stressad. Vi ses senare. Jag måste fokusera nu så att jag hinner.